Här har vi en av silvervinnaren i Steppa-finalen, Torfrid Hausen, Torfrid, Janta Jack Shirley så hade jag det till sist. Nej, inte ordentligt, men jag är aldrig god där man kan till striden. Så är det faktiskt nog så väl nöjt. Ja, det är det. Folk vantar och inte jag och nu är aldrig vi kämpar ordentligt väl. Och en filmsättare fortäller väl att det var just det bästa i Göteborg. Ja, det är det. Så det är inte stora vänbröder som så att här är alla väl. Nej, inte så man är skuffad, men det är inte väldigt undergångar och det som vi sett att gå vidare det var att vinna spelglädjen efter och det har vi gjort. Så då är det ordentligt väl nöjt. Det vill säga vi gör några fortäller de akkurat nu att det är slett inte lite när i kappen om hinna finalerna så kommer 17 i FN-finalerna. Självande inte. Vi får göra allt för att komma igen och allt för att vinna. Och kunde bruka hämta dessen till att vara bättre för till det sista tävlingen. Det sista tävlingen skulle tagas. Ja, alltså vi då finns en helt annan tankegång till hade vi kämpar mer, vi vill göra mer. Hvis man inte spelar gläs kan ju samma spela och det är det som vi där finns på sjur och då har vi ett ordentligt gott möte på det. Det är ju faktiskt gott inte att lucka med silvern och utan att få nävan. Ja.